Mitt namn är Johanna Kalin och jag är årets kurator på Konstfack. Jag är själv konstnär och det är möjligt att det kanske syns i utställningen då. Mm. Ja, vad kännetecknar årets utställning? Ja, jag kan ju säga vad jag har haft för intentioner och utifrån, jag har ju träffat studenterna vid flera tillfällen och liksom gått igenom vad de ska visa i den mån det går att visa innan det finns, vilket har varit väldigt komplicerat, mycket bara på idéstadier. Mm. Och då ska man ändå försöka tänka och visualisera för att hitta en form för utställningen och hitta platser för olika avdelningar. Men jag bestämde mig ganska tidigt för att sätta ihop masterkandidat och skapa enheter och hitta lite teman innanför det och att hålla en väldigt så öppen utställning. Så jag har kämpat för att bråkat och slitit för att liksom undvika onödiga väggar och podier i viss mån och den typen. Att det ska vara en öppen, fin utställning och ingen mässa. Mm. Alltså jag jobbar själv med konst för landstinget i Kalmar län sedan 2 år tillbaka. Och jag är jättenoga med att försöka hitta just nyutexaminerade som kanske kommer någonstans inifrån Småland, runt om. Men av naturliga skäl kanske bor i Stockholm eller Malmö för att de går i skolor på de platserna. Det är inte så lätt för dem att flytta hem igen, men man kan stödja dem och ge uppdrag. Och jag håller på just nu med uppdrag för tidigare konstfackstudenter nere på sjukhuset i Kalmar. Och det är jätteroligt. Och det tycker jag att man ska vara lite öppen för. Man pratar ofta om att jobba med lokala konstnärer, men lokala konstnärer är ju inte kanske bara de som bor på platsen, utan man tillhör kanske det lokala, fast man är någon annanstans också. Mm. Okej. Okay. Ja. Tack så mycket. Tack.